Hej och välkomna till det här seminariet med Telge Bostäder. Idag kommer vi att berätta om hur Telge Bostäder arbetar på ett hållbart sätt för att producera nya hem till Södertälje. Vi kommer att prata om hur Telge Bostäder arbetar för att bidra till kommunens mål om 20 000 nya bostäder till 2036. Jag heter Ida Wirmark och med mig här idag har jag Robert Hammarstedt, fastighetsutvecklingschef på Telge Bostäder. Vi har med oss Sara Olsson, plansamordnare på Telge Bostäder. Och med oss via länk har vi Anna Niem, miljöingenjör på Telge Bostäder. Jag tänker att vi drar igång med en gång. Sara, berätta lite om hur Telge Bostäder arbetar för att bidra till kommunens mål om 20 000 nya bostäder till 2036. Ja, Telge Bostäders mål är att bidra med 10-15% av de där 20 000 bostäderna. Och det betyder att vi ska bygga 100-150 bostäder per år. Och då ska vi ha fokus på bostäder för ungdomar och äldre. Det betyder också att vi måste jobba brett med idéstudier. Och för att på så sätt då, utifrån kommunens översiktliga strategidokument hitta mark som vi kan bygga på. Det gör att vi letar mark dels inom de fastigheterna som vi redan äger. Vi tittar också på mark inom fastigheter som våra andra bolag inom telekoncernen äger. Och vi tittar på mark som kommunen äger. Sen har vi dialog med andra fastighetsägare för att se om vi kan köpa mark av någon annan. Sen börjar vi med att ha en tidig dialog med samhällsbyggnadskontoret för att se vilka av de här markområdena som kan vara gångbara och ta fram förslag på ny bebyggelse på. Och det kan vara att det kan vara miljökvalitetsnormer som styr som gör att det inte är lämpligt att bygga. Det kan vara att kommunen prioriterar ny bebyggelse inom vissa områden. Eller också kan det vara andra hållbarhetsaspekter som kommunen har satt upp i sin översiktsplan som vi behöver ta hänsyn till. När vi har gjort en idéstudie så tar vi fram en förstudie för att se inom ett visst markområde vilken byggnadsvolym som kan bli aktuell just där, vad som kan passa. Och sen lämnar vi in en ansökan om planbesked till kommunen. Och i planbeskedet får vi svar på om kommunen kommer att ta fram en detaljplan för det här eller inte. Och om de ska göra det då när planarbetet bedöms vara klart. Om vi då får ett positivt planbesked så tar vi fram en närmare inriktning för projektet. Där vi då kan se vilken målgrupp vi behöver rikta in oss på. Det kan påverka hur stora lägenheter vi ska bygga till exempel. Och vi tittar också på hur vi kan få så låga produktionskostnader som möjligt för att uppnå rimliga hyresnivåer. De här målgruppsanalyserna håller vi på att ta fram ett nytt arbetssätt för. Och det handlar om att titta på efterfrågan utifrån ett brett marknadsperspektiv. Vi behöver se på vad vi har för utbud i vårt befintliga bestånd och vad som efterfrågas av de som står i vår bostadskö idag. Vi har också en omvärldsbevakning där vi tittar på trenderna i samhället i stort. Vad finns det för efterfrågan på bostadsmarknaden idag? Och hur ser utvecklingen ut av kostnadseffektivt bostadsbyggande? När planarbetet drar igång så har vi förstås en dialog med den planhandläggare som utses av samhällsbyggnadskontoret på kommunen. Och vi tar in så mycket underlag från kommunen som vi bara kan för att ha en bra utgångspunkt när vi tar fram en utformning av ett bebyggelseförslag.
Och det här bebyggelseförslaget ska ju sen ligga till grund för framtagandet av detaljplanen hos kommunen. Och det kan till exempel vara sånt underlag som hållbarhetsfrågor att ta hänsyn till eller miljökonsekvenser som är speciellt viktiga. För att ta fram det här så behöver vi upphandla en arkitekt förstås som tar fram ett förslag på placering och utformning av ny bebyggelse. Och de brukar också hjälpa oss att ta fram gestaltningsidé, hur man ska lösa parkeringsfrågan, avfallshantering, hur man ska lösa det och andra frågor. Under planprocessen så deltar vi ju aktivt i dialoger och försöker hitta konstruktiva lösningar. Vi deltar alltid vid samrådsmöten som kommunen kallar till under processens gång. Och brukar också informera våra hyresgäster som kan bli berörda ibland. I övrigt så informerar vi brett i de kanaler vi har om vad som pågår. Ja, och det här som du just har beskrivit, den här långa processen. Hur lång tid från att den börjar tills att vi kan se ett färdigt hus på plats? Hur lång tid tar det? Ja, vi har sett att det tar minst 5 år från idé till inflyttning i lägenheterna. Och det hänger ju på att allting rullar på precis som utan problem så att säga. Och Robert, när Telebostäder producerar nytt så arbetar ni för att göra så lite avtryck som möjligt på miljön. Och en del i det är träkonstruktion. Kan inte du berätta lite mer om det? Precis, träkonstruktionen som vi ska börja titta på när det gäller nyproduktionen. Då kommer vi att utreda i projekten i tidigt skede huruvida det är möjligt att bygga träkonstruktion och huruvida det är hållbart och lönsamt i projektet. Det blir fler olika parametrar man måste ta hänsyn till. Vi kommer också att titta vidare på i de här renoveringarna vi gör i vårt befintligt bestånd och se vad kan vi göra för åtgärder för att minska klimatavtrycket. Det kan vi också titta på, byter vi ut material till mer hållbart eller ska vi återvinna material? Och det gör vi genom att titta i de här tidiga skedena inför projektet i att förbereda oss väl i projekten så att säga. Och nu ska vi få lyssna till vår miljöingenjör Anna som berättar ännu mer om hur Telebostäder arbetar för att göra så lite avtryck som möjligt på miljön. Eftersom byggsektorn står till en stor del av miljö- och klimatpåverkan i samhället så ser vi på Teliet till att vi följer våra interna miljökrav. Ett exempel är att vi under byggprocessen ställer krav på hur avfallshanteringen ska se ut. Att bygg- och rivningsavfall ska källsorteras. Och att vi har ett maxtak för deponi. Och på detta sätt kan vi minska klimatavtrycket från avfall. Vi har även en del transportkrav för att minska avtrycket från byggnation. Och sedan ett par materialkrav för att minska påverkan och utsläpp i naturen. Utöver att minska avtrycket från själva byggandet så strävar vi mot att energianvändningen i den färdiga byggnaden ska vara lägre än dagens BBR-krav. Och på detta sätt kan vi även minska avtrycket från driftskedet. Sedan försöker vi även möjliggöra för våra hyresgäster att minska deras klimatavtryck. De som bor hos oss ska kunna sortera sitt avfall redan i hemmet. Inför att vi nyproducerar tar vi även hänsyn till miljön genom att göra ekosystemtjänstinventeringar. Detta gör vi för att få en överblick över de gröna värden som finns på platsen idag och för att identifiera om några riskerar att försvinna på grund av byggnationen. Då kan vi se till att stärka och kompensera för dessa. Och detta kan handla om att plantera mer blommor för att stärka den pollinerande förmågan eller att plantera träd för att minska bullernivån. Åtgärderna varierar beroende på varje plats förutsättning och det är just därför vi gör denna analys för varje enskilt projekt. Sara, när du beskrev framtagandet av detaljplaner så pratade du om att vi har en viss omvärldsbevakning inom Telebostäder och att vi ser till trender på bostadsmarknaden. Vilka trender kan du se just nu? Ja, alltså en väldigt stor andel av svenskarna spenderar ju mer tid i hemmet sedan pandemin bröt ut. Och det betyder att det blir viktigare att ha nära till naturen.
Och det betyder också att tillgång till trädgård, uteplats eller balkong är viktigare. Sen är det också så att arbetsplatser i hemmet blir också viktigare. Och det kan betyda att man behöver ha ett halvrum extra eller att det finns tillgång till gemensamma lokaler där man kan då antingen nära hemmet eller i nära anslutning till hemmet sitta och distansarbeta. Och det är ju inte bara pandemin som har påverkat det, utan det kommer ju också med den ökade digitaliseringen. Så det här med trenden att vilja flytta ut på landet, det håller ju liksom i sig. Och vi ser ju en möjlighet att kunna skapa nya hållbara bostäder i Fagernäset i Mölnbo. Och här vill vi då utforma de nya bostäderna i samklang med de naturvärden som finns på platsen. Och det är också viktigt att anpassa bebyggelsen till de kulturmiljövärden som ju faktiskt finns där också. Sen ser vi också en möjlighet att i och med utveckling av den här platsen skapa möjlighet för Mölnboborna att kunna komma ner till sjön på ett bra sätt. Härligt. Spännande med Fagernäset i Mölnbo. Robert, kan inte du berätta lite mer om vad planeras där? Vad kommer vi se på den platsen? Vi kommer att planera ganska mycket i Mölnbo och Fagernäset under en längre period. Men steg ett nu är att vi kommer att gå in och se om vi kan bygga bostäder på de befintliga byggrätterna som detaljplanen medger. Så där ser vi att vi kan ungefär få fram 22 stycken bostäder i två olika huskroppar. Men vi tittar ju efter det som Sara var inne på här, klimatavtrycket och även liksom det kulturhistoriska värdet i den här fastigheten. Så det är mycket att titta på färgval, materialval, placering av byggnader, utformning av byggnader, gestaltning av byggnader så att säga. Så det pågår ett ständigt utredning på hur man ska jobba vidare med den här platsen men samtidigt minska klimatavtrycket, men också liksom även det kulturhistoriska värdet som finns på den befintliga och också lyfta upp dess historia. Mm. Och den här kulturhistorien som faktiskt finns där ute, alla som har varit ute vid Fagernäset någon gång i Mölnbo har ju sett det här pampiga huset från sekelskiftet. Vad kommer hända med det huset? Ja, det är en gammal lagård kan man säga, som är väldigt pampig och det finns mycket kulturhistoriskt värde i den. Så den byggnaden kommer att stå kvar och just nu håller vi på att utreda vad kan vi göra med den befintliga byggnaden. Vad kan man tillföra till den och vad kan man tillföra i miljön runt omkring för att liksom behålla pampigheten och intresset för den som den här fastigheten har så att säga. Och förutom Fagernäset, vilka andra platser kommer ni bygga på framöver och vad kan vi förvänta oss att se där? Ja, den första som kommer ut nu, det är en fastighet som heter Guldpudan. Den är under produktion. Där bygger vi 24 lägenheter med två lokaler. Och den ligger på Västergatan inne i Södertälje. Den tänker vi ska vara klara i hösten 2021. Så det är alldeles strax klart strax klart det här året. Det som är intressant med den här byggnationen är att de här lägenheterna kommer erbjudas den äldre målgruppen i våran kö. Så det är ett led i att möta en viss del av kön då för ett visst behov. Så det känns jättespännande. Och sen har vi fastigheten Lekspaden på Lövens väg i Järna. Där bygger vi 23 lägenheter som kommer att vara klara det fjärde kvartalet 2022. Spännande. Och när Telebostäder nyproducerar så görs det enligt något som kallas för Sunda hus. Och vad det innebär, det kommer Anna berätta mer om här. Sunda hus miljödata är ett produktvalssystem som vi på Telebostäder använder för att följa upp och kontrollera vilka byggprodukter som byggs in i våra bostäder. De produkter som finns registrerade i Sunda hus kan ha bedömningen A, B, C eller D. Vilken bedömning en produkt har beror på hur stor halt miljö- och hälsofarliga ämnen den har. Och därför har vi på Telje satt mål och krav om att vi enbart ska använda oss av A och B-bedömda produkter. Detta innebär att de inte innehåller några utfasnings-, riskminsknings- eller hormonstörande ämnen eller att det är så liten halt att det inte påverkar. Genom att efterleva detta krav som vi har kring materialval kan vi säkerställa att det blir en god inomhusmiljö för våra hyresgäster och att det blir en bra arbetsmiljö för de som handskas med produkterna.
För varje byggprojekt som vi har så loggas produkterna i en separat kollektion eller loggbok. Och på detta sätt kan vi få en bra översikt och bra spårbarhet på de material som vi bygger in. Sara, jag vet att ni har fångat in en del åtgärder för att stärka det ekologiska samband i nyproduktionen i Järna. Berätta, vad innebär det här? Jo, dels är det ju så att genom placeringen av byggnaden så har man skapat möjlighet till en grön korridor kan man säga, genom kvarteret där man också ska kunna gå igenom. Och i och med det så skapar vi också tydliga entréer in till parkområdet som ligger centralt i kvarteret. Och dessutom så har vi gjort en ekosysteminventering där vi då har sett vilka naturvärden som finns och de träd till exempel som är av värde som försvinner i och med byggnationen kommer vi att ersätta med nya. Dessutom så kommer vi att plantera en del växtlighet, gatuträd och buskar och med mera. Och då när vi väljer arter på dem så gör vi de valen så att de ska gynna pollinering. Så att det är väl det vi gör. Spännande. Och Robert, om man är intresserad av att läsa mer om de här nyproduktionerna eller man kanske till och med är intresserad av att bo i någon av dem, hur går man tillväga? Ja, information om våra produktioner och våra projekt det kommer man kunna hitta på vår nya hemsida. Så det är ett förslag att gå in och titta på den. Och sen om man vill bo och bli tilltalad av de här projekten eller att de här lägenheterna som kommer ut i produktion, då behöver man ställa sig i kö i Telge Bostäders bostadskö. Och det är min rekommendation att gå in tidigt och ställa sig i kö så man får plats så att man kan bli föremål för den här lägenheten eftersom det finns en ganska lång befintlig kö. Och har man några frågor till oss om det här eller vill fördjupa sig ytterligare så som sagt gå in på vår hemsida telge.se eller hör av dig till någon av oss. Men med det så tackar vi för oss och tackar för att ni har tittat.